Bravo. Nej, nej, men det är ingen som har varit då. Kom igen. Ja, det. Kom igen. Bra, kom då. Och så den också. Ja, bra med den då. Kom då. Ossi. Ossi, kom igen. Det var det. Bra då. Sätta bollen. Var är bollen? Ja, det är det. Ja, måste han få. Bra! Åh, duktig. Jag hör nu går det igen. Ja, han vet att du har god i skar, eller? Utan du vill också vara med på den, tror jag. Nej, men... Du var för bråttom. Kom igen. Nej, bra, Ossi. Kom då. Ja, duktig du är. Bra, kom då. Ja, duktig du är. Kom igen. Bra, kille! Det är svårt att hitta flera. Det är bara så, ja. Vad duktig du är, bra. Det är det bollen här. Bra, se, kom då. Vad duktig du är nästan. Vad du blir god med den. Man får lura honom lite där, så, ja. Kom då. Du bara tjatar, du är jobbig nu. Det är bra.